Hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt TIFF Simulator på min kanal ska ni vara. Och idag tänker jag att sist gång vi avslutade väl med att köpa typ hacking för bilarna om man säger. Så idag ska vi då ska vi faktiskt hit och hämta en bil. Så vi ska så den är den tillbaka. Så vi ska då neråt. Vänta. Här var inga paket. Du har inte varit snäll. Har fem att bli. Här va? Ja. Så. Vänta. Så. Nu kör vi. Det gick ju rätt så snabbt och smidigt faktiskt. Att hämta bilen. Så, boll. Yes. Nice. Klar. Now you're ready for the real deal. You keep this up and you'll be a debt-free man. We left a box by your gate. Pick it up. Vi ska först och främst åka iväg och sälja det vi plockade på oss, men det var kan inte varit så där jättenär, precis. Så vi ska då börja, eller ja, vi kommer nog faktiskt bara göra detta då. Att vi tar och skruvar ner bilen. Och så. Och sen vi har den. Så hela bilen ska då monteras ner. Är väl då wow, shit, pommes frites. Oj, det, hur fan, ja så gjorde man tydligen. Och sen gör man tydligen nog så. Och sen gör vi så. Så hela bilen ska vi då montera ner i molekyler. Och sen ska vi då sälja allt som tillhör bilen. Och sen ska vi då sälja bilen på skroten. Hej. Oj, nu gick jag, tryckte jag på fel knapp igen. Så. Och det var så långt.
Men varför trycker jag på fel knapp? Jo, jag vet nog varför. Nu det senaste. Jag har liksom spelat rätt så mycket. Biker Garage Mechanic Simulator. Och då, för att avbryta det du håller på med, trycker du escape. Och det är nog bland annat därför jag trycker på escape, som sagt. Så. Nej, men nu gör jag väl att igen, bara för att. Vänta, vi ska kolla här. Vänta, är det nog känns som en att den sexa den här. Ja, det är det. Vänta, vad var det? Jaha, det var startmotorn. Så. Och sen där. Sen ska vi då ha bort. Ja. Den. Så. Men. Se om vi. Vätenpumpen. Så. Något mer. Ja, det är väl. Startmotor. Så då. Och, men nu tryckte jag väl fel knapp igen. Man trycker så. Och så. Sen har vi.
Ja. Detta kommer nog ta en liten stund att montera ner. Jag har en känsla av den. Och sen har vi och sen där. Vänta, oj, fel knapp igen. Och sen hissar vi då ner bilen. Vänta, där var något. Ja, det är den. Men så. Så. Något mer som går och rycka bort trots. Nej. Det, vänta, jo, vänta, kanske om man. Nej, det gör det nog inte. Först går vi då till Black Bay. Och sen efter vi har varit car. Sen ja, den. Och sen så. Go to Richie R204 and stick it in his bedroom drawer. Ja, and don't let him see you. Sen ska vi då hit och sen ska vi då hit in. Howdy.
Så, det var den bilen. Och sen ska vi då till... Reach R. Och sen... vi tar väl och levererar det och sen typ... Typ avsluta för idag. Vi får se. 204 har vi in hit. Här då. Vänta. Då var det klockan 2. Vi säger 3. Spolar vi då till 4. Först och fem. 4 och sen ska vi till 3. Så, och hämtar vi kameran. Får vi se. Jag blir in. Ja, för mig ska finnas kamera vid detta hus. Nej, kanske bara jag. Men vi ska då... Hoppar vi först in i bilen här. Så. Vi trycker escape. Notiser. Reach 204. Och de är inte... Du går ut 12. Ja. Och sen har jag till... Ja, jag har 2 timmar till 14 på mig. 14 sa vi. Nej. 12 tror jag sa. Inte helt 100. Jo, 12. Va? Fuck. Detta kan gå hur som helst nu. Det kan gå både bra och nej. Inte bra om man sa. Hitta mig inte. Det verkar gå bra faktiskt. Jag är inte helt hundra än. Jag är inte här. Borta, man. Jo, vänta. Där har vi en kamera. Ja, det kanske är bara den. Kom igen. Sen ska bara leta upp. Nu har jag gjort av
Där, bra. Jag måste snart ge mig av härifrån. En kiotar. Jag har inte... Nej! 30... Men då är full. Seriöst. Men items. Vi måste stoppa något som typ... Den. Stoppar vi så länge. Men seriöst. Här var kom... Så. Jag vill nog lägga gipsen här. Och sen den. Så. Och sen. Snart hemma nu. Så börjar bli lite. Vad är klockan? Fel håll. Här är rum. Fuck. Och sen tar vi bilen. Så. Så jag tänkte vi åker väl hem och säljer av det vi hittade nu. Så vi rum. Och wow, nu höll vi på att råka köra över någon här. Så det är mina bara. Home. Sådär. Så. F. You're doing all right, you know that? For the next job, go skill up on electronics for me. Electronic for me. Black base, ska vi se. Card. Electronics. Kitchen. Auto. Gift blue. Då var det antik vas. Och någon den vänta. Den översta var nej, det var den. Jag behöver gift blue. Vänta. Om vi går in där igen, Black Bay. Och sen... Jutor. Fick vi 1000 för den. Jag får liksom 1000 för båda. Ska vi ta... Vänta. Jag fick ingen gift blue på detta, va? Jo, vänta. Hallå, eller? Jag har nog giftsen in the car. Så, gift... Nej, jag fick gift red det här, ja. Precis. Vi ska slänga giftsen. Gift red.
Vänta. Har vi inte någon som är typ gifts-red vi ska då? Auto. Gift green. Green. Orange. Red. Mm, och då är det två saknas på den. Två saknas på den. Nu ska vi se. Vi ska... Okej, vi ska lära oss Electronic Level 2. Det är vi måste gå upp i level. Men nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort tumme upp klippet, kommentera, prenumerera, så ses vi imorgon i något helt annat. Welcome på back. Min kanal, så ni får ha det bra så här. Och snart behöver väl den också komma då. Mm, tror jag. Eller...